kaffe är löst. Och det där är... Okej, okay. Det är inte säkert att ta den här bilden. Den där är vattenkoran. Nu har vi, oj, har vi bara. Det där är Dan Hildefalk. Och den där är Åsa Klubbist. Och vi jobbar för lärande resurscentrum på Högskolan i Kristianstad. Dan är medieproducent. Och Åsa är IT-pedagog. Och en av våra viktigaste uppgifter är att inspirera och utbilda lärare att använda IT och media i undervisningen. Och vi försöker hela tiden hitta nya sätt att göra det på. Och i detta så använder vi en flygande matta. Lever du matta och tar du upp till mig? Ja. Och för längre resor genom våra fem dessa uppräktis. Nu kör vi. Viktigast av allt, alla som är med i Interlope Connectnet måste ha USB-headset. Om du bara ska vara med på ett enstaka möte så kan du låna ett headset till biblioteket. Vill du köpa ett så gör det dig, sa du. Men därför, Lundin, du har välkommen hit för att visa en affektionliga filmklipp. Ja, och alla filmerna finns ju faktiskt på YouTube om man vill se dem. Och nu när vi ändå är här så kan vi berätta varför vi gör så får ni en film. Och vi kan berätta lite grann hur vi gör när vi gör en film. Och hur vi tänker när vi planerar en film. Ja. Alltså vi vill ju fånga användarnas intresse och liksom verkligen skaka om dem. Det är det som är för vad det är. Mm. Och det är märkligt att de fortfarande inte riktigt vet allt, men de ska ha ett headset. Men att de ska ha ett headset har de förstått när vi har hållit på att flyga egentligen. Just det här med headset tjatar vi ofta om. Och tidigare så använde vi lite andra bilder för att tjata om headsetet. Men nu kommer jag på ett problem till. Ibland när man träffas på kameravstånd. Ja, det är såklart. Men jag kan fixa det. Ett ögonblick, jag kommer upp till dig. Men det är ditt headset. Jag har mitt headset här. Så. Ja, vi vill avdramatisera tekniken. Ett bra exempel på det är när Åsa låter bloggen börja prata i sin film om loggbok. Jag har själv använt det för min officiella blogg. Men det kan vara lite läskigt att föra dagbok så öppet på nätet så att alla kan läsa. Det är läskigt i början, men det kan ge enormt mycket. Min egen erfarenhet, och jag har många vänner som delar den erfarenheten med mig, det är att när man skriver i en blogg och så småningom får bloggbesökare som kommenterar, då får man en möjlighet att fortsätta tanken på ett helt annat sätt tillsammans med dem. Och sen så vill vi också inspirera lärarna att tänka lite mer visuellt när man planerar sina nätföreläsningar. Så det är därför vi leker så mycket med bilder. Som till exempel när Dan pratar om presentationsdesign. Så titta nu. Använd stor stil, gärna i fet stil också. Man får redan ta i. Den här rubriken är för liten. Den är fortfarande för liten. Så där är jag. Våga gärna ta i, var inte rädd för att det blir för stort, för då blir man. För vår egen del är det också ett sätt att utvecklas och lära oss nya saker. Och ibland när vi får en idé om att vi vill göra så kan det verka totalt ogenomförbart. Men efter ett tag så funderar vi på det och frier den och vänder lite grann på det. Och sen så kommer vi på något sätt som vi kan lösa det på. Och sen så får vi nya idéer och så får vi med de nya idéerna också försöka hitta på nya lösningar. Och sen så använder du på hela tiden och sen så lär dig nya saker efter hand och får nya idéer och våra förvaltning av andra saker. Det är jättebra. Nu måste vi visa hur det går till istället, tycker jag faktiskt. Alltså, det är helt häftigt. Vi använder ju greenscreen, sån här med grön bakgrund och sen så när vi filmar så kan man byta ut den mot en annan färg. Och så kan man ta in den i ett program som heter Premiere, till exempel. Och där håller ni olika lager. Och sen så kan man ta bort, som jag sa, det är lagret. Och sen så kan man lägga in något annat. Och sen går det ju filma parallellt över det. Och som gör att man kan liksom bli två dagar, eller många dagar. Det är jätteroligt. Och kan man hålla på och greja
Är det mig jag får dra in på listan? Ja, precis. Sätt igång bara. Det var ju en del om man vill att användaren ska lära sig om man har blivit förrätt. Och sen skriver vi ett textmanus. Och där har vi med allting som ska sägas i filmen. Så att det är säkert att det verkligen kommer med allt. Så tittar vi på texten tillsammans och funderar på hur vi kan göra det mer. Mer visuellt. Spännande och roligt genom att brainstorma. Det handlar om att komma hitta ställen i texten där det går att lyfta det visuellt genom att sätta till lite oväntade bilder eller göra något knasigt som gör att man kommer ihåg just det. Det är min favoritdel. Och sen får vi då lite en sån i vår fall. För då vet vi precis hur vi ska göra med filmerna sen. Så att vi inte lägger några dåliga tid på att filma knasigt saker. Ja, vi hoppas att vi har inspirerat och bra skräck, utan meningen är egentligen bara att visa på att med fantasi och berättarglädje och genom att tänka på hur många andra bilder får lyfta så kan man komma jättelångt. Man måste ta greenscreen och premiär, men som ni ser har vi väldigt god med våra greenscreen. Och den här finns gärna på YouTube också. Thank you.